Follow fire, Mike. Hej och välkommen till Fire Mike testar. Jag tänkte prova en sån här. Frusen hamburgare från Dafgård. Se om det är någonting att äta överhuvudtaget eller det går att äta. Då ska vi se hur man gör. Bara bryta sig in i den först. Så där. So far so good. Men vad står här någonting om den? Pom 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 pom. Här står någonting. Uppvärmning. Ta av plasten. Japp, det har jag gjort. Värm hela burgaren i stängd box i cirka 2 minuter, 750 watt. Låt därefter stå i stängd box i en minut innan du äter. Okej, okay. Finns det någonting i den som jag ska plocka bort? Japp, här finns inget konstigt. Då stänger vi till hand. Så där. Då drar vi igång 2 minuter. Tar vi den med oss. Och så var det 750 watt. Och så 2 minuter. Så. Och trycker vi där så händer det ett jävla piss. För säkerhet ska jag plocka fram lite mer gott om det skulle behövas. Frågan är om den går att hålla eller man måste äta med kniv och gaffel. Vi tar den. Japp. Inget är som väntans tider. Kan plocka fram dickan. Men den åker under så fint. Så. Så snart gått 2 minuter. Det var den. Nu ska vi bara ha en minut till på sittande. En minut. Så. Då trycker vi igång den här. Får vi se när den piper. Oh, hej. Då sätter vi oss så länge ska vi se. Sådär någonting. Gör allting färdigt. Så. Rent vi kanske ska flytta den lite längre bort så där. Så flyttar vi över det dit. Så där någonting. Och så sänker vi den. Nu pepen. Då ska vi hämta. Ja, då kommer sanningens ögonblick. Hur är hamburgare från Dafgård?
Kan jag ju inte säga att den ser så jävla aptitlig ut heller när den ligger i den lådan. Se om vi kan få upp den. Och inte någon Viagra har jag heller. Den var kletig. Det är nog ingenting som jag skulle vilja hålla i, för den är... Det tar emot att använda kniv och gaffel, men... Den är inte så där överserodig. Man kan försöka ta ett bett utan något. Använda kniv och gaffel, ska se. Åh, jag kladdade han under det. Ja. Lite smaklösa. Det kan smaka lite grann som alla andra uppvärmda hamburgare. Hade jag ätit denna utan att spela in, så hade jag slängt i både dressing och ketchup i den för att få lite mer smak. Men då pajar ju den verkligen hur den egentligen är. Ja, han var inte så direkt äcklig. Men med tanke på att det är en mikroburgare så är den rätt så okej. Det är väl lite bättre när jag kom in till gurkan och dressingen och det. Då blir det lite mer smak i den. Jag undrar vad det är för kött i den. Ja. Jag tyckte det var det. Det är nötkött i denna. 98%. För det var torrt och fint och det var lite så här poröst. Jag misstänkte det var något sånt där i den. Men, ja, man kan ju överleva på den. Jag vet inte vad den gick på. Det gick väl på en 30 kronor, någonting sådana här hamburgare. Och, ja, ska man hemma bara suga på en hamburgare här hemma så är det dugande gott. Men jag hade ju hellre gått och betala lite mer och gått till en riktig grill. Och fått en typ 150 grams hamburgare med rostad lök, ketchup och dressing.
och så en puck eller kokrot till det. Hade jag ju hellre lagt, för det är mycket, mycket godare. Men nu var det inte så fallet, du hade varit den här och ja. Han får 8 av 10 i alla fall. Den kunde varit lite mer smak på den. Men it's take like shit but you can live on it. Precis som Crocodile Lady sa en gång i tiden. Ni får ha det bra, glöm inte att prenumerera. Och att ni är bäst. Ha det bra, tjingeling!